Ja, men här blir det ju bra att testa ledrampen. Det här blir skitbra. Jävlar, såg du? Skärp dig. Titta då. Ah, var det där? Var det? Släck, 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 släck. Hej, varför drog ni för? Ska vi inte spela in Halloween-filmen? Inte Halloween, halogen. Vi ska jämföra halogen mot LED. Åh. Oh.